Micke, vad gjorde ni bra i den här matchen, om du får lyfta fram några saker? Först tycker jag att vi startade matchen på ett väldigt bra sätt med en bra aggressivitet och väldigt bra återrörning i vår press egentligen hela matchen, framförallt i början av matchen. Sen så är det en jämn match och det handlar om i fotboll så handlar om att göra mål och se till att förhindra mål, och vi har en fantastiskt bra målvakt som gör några riktigt fina avgörande räddningar. Så att, bra match, trevligt resultat. Du, hur mycket betyder det här målet som Rasmus Lindgren gör, som gör att ni ändå kopplar grepp målmässigt? Ja, det vet du också som en smart kommentator, att det var en ledande fråga, mycket viktigt. Jo, men det känns som att ni blev starkare ute på planen också i ledning. Håller du med om det? Ja, det är inte allt för sällan som det blir så. Så att, sen, det är klart att det är en jämn match. Första mål till fotboll är ju, frågar man Lagerbäck så får man säkert ett väldigt detaljerat svar i procent. Men jag tror att säkert över 70% av, om man första mål till 70% så vinner man då. Grattis, än en gång. Så tack.